Jaha, flickor. Här är nya klasskamrat. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Elle-Marja, får jag gå med ett kort exempel nu? I immer dottern sett. Gör så du bosse dig inte. Insikta snarått. Insikt arre när bara har cirkusdjur. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt? Ta tillbaka det du sa! Du lika mycket lappat jag! Det är tillsammans hon kunde ha gjort många gånger. Han gav tillsammans med den barnen ger mig. Jag ger sig ut med mina snö. Är det inte du som är från Lappland? Som Niklas träffar där? Men då kan ju du jodla.